2445 eller 2448? Vad säger den? Bestäm lutningen för tangenten till kurvan y är lika med 10 upphöjt till 2x i punkten där. Vi ska titta först på y prim, nej, y är lika med 10 upphöjt till 2x. Och y prim på den är 2 multiplicerar med ln av 10 multiplicerar med 10 upphöjt till 2x. Och sen vi skulle titta på a nu då. En annan penna där. När y prim av 0, hur vet jag det? Då pratar man om lutningen. Och y prim är lutningen, ja. Så har vi 2 multiplicerar med ln 10. Multiplicerar 10 upphöjt till 2 multiplicerar med 0. Så det här blir 1. Så har jag bara 2 ln 10. Så har jag 2 multiplicerar med ln 10. Så är det 4,6. Cirka. B. När y prim är, när x är 0,5. Så y prim 0,5 är 2. Multiplicerar ln av 10. Multiplicerar 10 på y till 2. Multiplicerar 1,8. Så har vi 2. Ln av 10. Multiplicerar med 0,5 är det här. Det är 0,1 så det blir 1 där. Så 10. Så har vi 10. Ln, nej 20. Ln. Ska bara sätta. Nu blir det 20. Ln av 10. Så har vi 20. Det betyder. Det vill säga 2 gånger 10. Så 20. Ln 10. Så får vi 46 gamma. 0,05. 0,1. Ja. Så ni ser här nu då. X ändrade ju från 0 till 0,5. Så höjs den till 10 kronor. 10 gånger den här. Den är egentligen där. Så kanske. Man kan analysera på det sättet. I er bok så har de skrivit så här. K. Är lika med 4,61 och sen den här k är lika med 46,61.